Jo, när jag tänkte till hösten så tänkte jag att man skulle kunna få ut i kärin och nappna en mink som simmar förbi. Det börjar vara dags att dyka ett minkan nu. Jag vet inte hur man kan se man har lidit då. Jo, jag fick ju silvergrodon att jag simmar i Las Palmas i juniormästerskapet här. Jo. Man kan ju inte bara ta dem heller, man måste ju försöka paja om denna lite. Och sen tar man tag i nackan så tar man hem den och stoppar den i buren. Ja, men man kan ju inte få se vad som är heller. Så jag måste klä av sig först då. Men det hindrar vi inte med nu. Ja, när vi hoppar dit då. Kom nu minkan. Är det där minkan jag nu? Jaha, det verkar som om pälsanäringen har tagit sig vatten över huvudet än en gång. Det är nästan väl som om man borde ringa efter hjälp. Jag vet inte om man törs.